allesammans och välkomna till min YouTube-kanal. Det är jag som är Alice och jag är 22 år gammal. Bor i Malmö samt i Italien där jag spelar fotboll. Så ja, min plan är väl nu att börja vlogga lite och filma lite min vardag. Så ni får hänga på om ni känner er sugna. Nu ska jag dricka upp min otroligt goda juice och sen ska jag frukost. Det här är ju så typiskt mig. Jag glömde bort att jag hade tid för att göra fransarna och brynen. Och den är om... om 7 minuter. Så jag får nu lägga på ett kol, va? Okej, brynen och fransarna är klara. Gud, ser man, här är resultatet. De blev väldigt mörka, men ja, det var så vinner man ett tag. Nu blir det lunch i alla fall. På Mix & Eat, som är mitt favoritställe i Malmö. Så vill ni äta fräscha sallader och ja, bra kvalitet, så borde ni gå dit och käka. Efter det blir det lite träning och sen vet jag faktiskt inte riktigt. Så vi ses på Mix & Eat. Maten är i magen, nu träning. Och shit, vad gott det var. Eller hur? Mm, det är så gott. Alltså, bästa lunchen ever. Vi ska ha också. Nu blir det träning, vi ses där. Okej, så ändrade planer. Det blir ingen träning nu, utan det blir göra lite ärende, hämta lite paket, handla lite och lite sånt. Så ni får hänga med på det istället. Time for some shopping. On Ica Maxi. Det är dags att handla lite. Lite mat till ikväll. Och så... Nu ska vi ha lite mat här, va? Ikväll blir det acai bowl. Ekologiska mat. Så nu är jag hemma, handlat, fixat med paket och nu blir det bara chilla en stund och sen fixa käk. Okej, nu är det så här att vi hittar inte acai någonstans på någon Ica.
Så jag måste erkänna att det blev en köpe acai istället. Men hur nice. Oj. Så taggad. Så, dags för att käka. Jag tänkte att jag kan kunna berätta lite mer om mig själv. Så att ni lär känna mig. Jag har sagt att jag heter Alice. Det vet ni nog redan. Men ja, jag bor då i Malmö just nu. Och jag spelar fotboll i Italien. Men jag är här nu för att säsongen börjar nästa vecka. Så då åker jag tillbaks. Jag bor här, både här och i Italien med min pojkvän som också spelar fotboll. Men han är inte här just nu. Vad kan man mer säga? Min plan med det här, med vloggandet och filmandet är väl att jag först och främst låta alla mina vänner och min familj få följa mig. Då jag inte är hemma så mycket i Sverige. Och såklart alla andra också. Det är hur kul som helst. Och sen för jag själv är väldigt intresserad av foto, film och sånt kreativt. Sen tänker jag väl att ja, ni kommer lära känna mig bättre ju mer jag filmar och ju mer jag lägger upp och så. Så det är bara kolla vidare. Den här bollen var otroligt god. Rekommenderar. Ja. Det var väl allt jag hade att säga för nu. Jag ska börja gå en kvällspromenad sen och sen ska jag gå och lägga mig. Så idag händer det nog inte så mycket mer. Jag kan avsluta den här första vloggen ikväll. Så får det bli någon ny, någon annan dag. En stund innan jag ska lägga mig. Så himla mysigt. Alltså hur underbart att bo här. Det är så himla skönt. Nu avslutar jag den här vloggen här. Tack så jättemycket för att ni har kollat och hoppas vi ses igen. Ha det bra!